Bam! Och välkomna till ett nytt avsnitt här på YouTuben. Vi är på väg till Ulricehamn. Vi ska hälsa på Pontus. Vi ska ta och få in lite träning med Pontus. Vi ska se hans hus. Hans nya hus, fast det var väl ett tag sedan han flyttade in. Det måste ha gått en månad. Ja. Det har väl varit inte... Det känns ju som att du har varit där, men det har inte. Nej, var det inte innan nyår han flyttade? Jo, det var, var inte typ någon gång när du tävlade. Jo, det var samma helg som jag tävlade på Swefit. November. Ja. Så det var typ ett halvår. Ja, och nu ska vi äntligen åka ut till Ulricehamn och kolla in stan, kolla in läget. Och så ska vi sen ska äta och så ska vi kolla på Formel 1. Som är racet idag. Vilken dag, vilken fest. Han kom ju förbi ner lite snabbt där för en bot, tror jag. Men det var länge sedan han var nere för en podd också, så det måste vi försöka få till. Vad ska ni träna? Kör armar. Alla brosen, jag vet ju, de älskar armar liksom. Älskar Pontus armar. Jajamän. Är det någonting den pojken har, så är det armar. Jag vaknade till ett meddelande från Pontus i morse klockan 7:30 där. Det stod att ring Linda om jag inte har vaknat. Och jag har fått det meddelande klockan 5 på natten liksom. Och bara, och så vi får se om han är... Rockstar life. I Ulricehamn. Verkligen. Så nu får vi se om han ens är vaken, om han ens har ätit någonting. Eller om han också kör ett fastande armpass tillsammans med. Det är inte så farligt, armpass ändå. Nej. Jag har ju tränat ben fastande, exakt, så det kan inte bli värre så. Okej, vi ses i Ulricehamn. Desto galnare, desto bättre. Ni går ut och äger klubben. Ingen risk att ni är hemma innan klockan 3. Jag tror du vet vilken du ska klicka i där. Ja, den första. Eller? Ja. Några kompisar vill dra ihop en kväll med sällskapsspel och god mat. Vad gör ni? Det låter ju skittråkigt. Ni drar ut och gör stan istället. 2. Ja, men vad trevligt, klart ni dyker upp. 3. Ni går dit och stannar en liten stund, sen går ni ut och festar. 4. Ni drar dit, men eftersom ni inte kan slita blickarna från varandra, slutar det med att ni går och håller i ett hörn. Det är väl någonstans mellan 2 och 4. Ja. Om jag inte är på diet. Då är det ingen. Då är det ingen. Då säger inte jag heller till en sällskapsspelskväll. Nej, precis. Så att, ja, vi får säga att det är 2, för jag tycker att vi uppför oss hyfsat bra ändå i allmän. I grupp? Ja, det gör vi. Jag gör det, du gör inte det. Okej, men 50-50, 2. Okej. Det kommer bli ett så här resultat på slutet. Det kommer att bli 9 tror, världens tråkigaste par. Ni är pensionärer. Ja. Ni vaknar upp tillsammans efter en lång natts sömn. Vad är det första ni gör? Ni gör en mysig frukost och sen kryper ni ner i sängen igen och kollar på någon film. Det har aldrig hänt. Ni går upp, slänger i er varsin kopp kaffe, klär upp er och går ut på en skön promenad som slutar med en shoppingrunda. Ni ligger och drar massa sjuka skämt för varandra och skrattar tills ni knappt kan andas. 4. Ni tittar lite snabbt på varandra, lägger er riktigt nära och bara myser hela dagen. Alltså det är egentligen ingen. Egentligen ingen, men i soffa var ju väl... Då är det 3. Ja, det 3 är det närmaste. Men varför fanns inte morgonsex i mig här listan? Det är oroande. Varför har ingen par morgonsex? Så, men jag... Det är klart man har, men den kanske ska vara lite anständig. Okej, det närmaste vi kommer ut 3. Ja. Hur kommer ni bo när ni blir gamla? I ett stort hus på landet med massa husdjur och barnbarn som springer omkring. 2. I en trendig lägenhet mitt i stan med massa fester och bjudningar. 3. I en husvagn på andra sidan jordklotet. Spelar ingen roll så länge ni har varandra. 4. Bo. En stor säng räcker väl. På 4? Bo? Frågetecken. Aha. En stor säng räcker väl? Frågetecken. Ah, okej. Okay. Det kan du också svara på. Men det är ju nästan
snart där nästan. Det är ju... Förutom barnbarnen. Ja, exakt. Men massa husdjur vet jag inte heller, men alltså, vi kommer ju ha väl. Ja. Och eventuellt kanske Isabel vill ha valpar. Ja, exakt. Isabel vill ha valpar. Och om Bell ska ha valpar så vägrar jag sälja någon av dem. Det är ju det som kommer bli problemet, och vi kan inte ha, tänk om det blir typ 8 stycken, vi kan inte ha 8 hundar. Men Isabel ska ha en. Ja, men vi kan inte ha 7. Jo, det kan vi. Nej, det kan vi inte. Det kan vi. I det stora huset i Norrland så kan vi ha 7 hundar, det är inget problem. Om ett förhållande skulle vara en film, vad för film skulle det vara? 1. En komedi. 2. Ett fint drama. 3. En actionrulle. 4. Sexigaste filmen ever. Ja, men det skiljer ju oss åt. Jag går alltid åt actionhållet och... Nej, men inte, de menar inte så. Nej, okej. Okay. Om ert förhållande skulle vara en film. Aha, okej. Okay. Då är det definitivt... Ja, det är ju inte explosioner, det är ju inte... Vad menar du? Emotionella kanske. Inte sexigaste filmen ever. Jo, sexigt är det, ja. Jag missar alternativen. Det var en komedi, ett fint drama, en actionrulle eller sexigaste filmen ever. Och så var det rätt sexigt, ja. Ja. Det är så jag tolkar, men... Ja, det är så jag tolkar frågan, ja. Okej, jag ska se. Ni är det coola paret. Oh! Oj, ni är inte bara fantastiska tillsammans. Ni ser helt fantastiska ut. När ni går in i ett rum stannar allting upp. Och alla önskar att de kunde klä sig lika flana som ni gör. Va fan? Det här var ingen bra... Liksom... Det var en värdelös quiz. vadå klä sig lika flana? Du går alltid runt i tights och går alltid runt i mjukisar. Och du kind of träningskläder. Åh, herregud. Det var ingen bra liksom ihopsammansättning av... Verkligen inte. Hur skulle du göra vår sammanfattning? Vår sammanfattning skulle jag säga... Du skulle fortfarande ha hållit med om ni är det coola paret. Vi är roliga och vi är kärleksfulla. Ja. Vi har roligt. Ja. Som häromdagen när du skulle liksom antyda att det var dags för sex och det blev väldigt fel och då blev det istället att vi bara skrattade väldigt mycket. Okej, det var det quizet. Så där var det. Det var bonus innan Ulricehamn, och det är ju bra för nu kommer Ulricehamn här och vi ska börja svänga om. Va? Är vi framme? Ja. Vi kom. Ja. Ett bra quiz, vet du. Bam! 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 Alltså jag vet inte om jag vågar prata högt, det är så tyst här inne. Nej, men vi kan nog prata så här. Okej, det hörs. Okej, det hörs. Ja, då så. Framme i Ulricehamn, framme i Pontus kungadöme. Kungadöme. Jag ska visa utsikten sen från Pontus balkong, hur det ser ut. Han verkligen härskar över hela Ulricehamn. Nej. Ja, vi ska köra armar. Armar? Ja. Det var det du sa, brosen gillar. Brosen älskar armar. Ja. Alltså, ge mig en like om ni tycker om armar, mina bros. Och det är ju någonting som du har gott om. Vi har massa armar. Ja. Vi har mindre av andra saker. Du går i större armar än vad jag har, men ja. De är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Vad är det för Gerard Rövhård som lämnar 25 år här också? Jag blir förbannad även om det inte är mitt egna view. Filma det där. Skäms. För som sagt, klockan är... Jag har inte ätit på 16-17 timmar nu kanske. Vad är klockan? Halv två kanske? Halv två? Ja, typ. Precis. Jag har inte ätit än. Katastrof. Och två snart. Ja. Så vi ska träna armar. Vi ska äta. Linda har fixat värsta buffén till oss. Mm. Och kolla på lite F1. Formel 1, ja. Ja. Så börjar 15-3. Mm. Men det går ju att se efterhand också. Mm. Så... Ja, 15 sidor. Vem är du på? Bottas, man kan ju vara 8 i kvalet så vi får se. Hamilton tar ju pole. Hejer du på Bottas? Varför är han finländare? Ja, såklart. Han och Räikkönen. Ja, typ... Annars är det inte. Johanna går ju starkt för Hamilton. Och jag är mer åt Ricardo. Ricardo, men han är rolig. Ja, han är jävligt skön. Riktigt skön. Jag gillar McLaren också. Jag har alltid het på McLaren. Så. Jag vet att du gillar McLaren. Det är därför. Jag tänkte liksom att... Jag är som med en fotivare, liksom. Jag hejar liksom på McLaren för att du blir glad. Ja. Och jag tycker väl liksom att Lewis Hamilton är liksom helt okej. Okay. Ja. Så att, okej, okay. Armar, men du bestämmer. För att du vet vad som finns bäst. Ja, men vi kör, ska vi börja med biceps eller? Självklart.
en udd med till armarna. Udd hade ju 60, sa du? Jag sa 49. Det har han inte. Okej. Okay. Nu undrar alla liksom Pontus, när ska du tävla igen? Nej, ställ alltid den här frågan. Ja, jag vet att du undrar det. April? April? Om ett år? Den första april, ja. Kanske. Du vill att du ska köra till hösten? Nej, det vill jag inte. Nej, du vill inte. Ja, det var ju fan ärlig. Va? Ja, det där var porrig blick rakt in i. Porrig blick rakt in i kameran. Så här. Victor vill inte lätt läppa. Här visar mina ådre. Nej, så här var visst som mina ådre, babe. Det blir ganska seriöst det. Kommer fram en ådre. Pretty serious. Precis. Kommer vi till övning två. Har du några bra tips här, Pontus? Tipset här är att köra tungt. Det är så man ska göra. Vi kom fram till det här. Vad är bästa tipset för träning? Allting bara kör tungt. Kör tungt och så till att det är bra ljus. Bra ljus. Det var bra ljus. Troligen kommer ju vänster växa lite mer för att bättre ljus på den. Vi får se. Oh shit, det var bra ljus. Alltså satan, det ser jävligt tungt ut. Du är fan halva stacket med. Det ser tungt ut, men du menar att jag kör för lätt? Nej, jag säger att det ser jävligt tungt ut. Ja, men jag har ju gett det som tips då. Måste du? Alltså jag älskar det. Vi säger till, vad har du för tips? Kör jävligt tungt och sen säger jag, fan vad tungt du kör. Vill du inte ha stora ramar kan du köra lättare. Det. Ja, exakt. Jag känner att jag har väldigt stora armar så jag kan offra några centimeter. Men om man redan har stora armar och kör för lätt sen, vad händer då? Om man har stora armar... Tror du att de krymper då? Då krymper de. Men automatiskt har jag hört att dessa centimeter kan fördelas någon annanstans i kroppen. Mm. Jag tror att det var myt. Du tror det, ja, men ja. Jag ska testa myten. Ja, okej. Okay. Satan, det var tungt. Men skönt, gick ut mjukt. Satan, det var tungt. Han övar på att bli skådespelare, tror jag. På mig inte skratta där, fan. Nej, okej, förlåt. Man ska vara seriös om man tränar grund. Varför det här? Kör man armar kan man skoja lite. Väldigt mjuk. Ja, men skär det bara. Jag säger, det var tungt innan. Du bara, höjer ännu mer. Ja, men ska man få views på YouTube, det är ju det här. Måste hända någonting. Dra av en bicepssena, dra av en bröstmuskel, vad som helst. Ja, bara ja, händer någonting. Bara händer någonting. Hellre faila än att det går bra. Ja. We'll be right back.
I'm so lonely. I think I'm crazy. Well, I think it's crazy. Va? Jag kollar på om det är hantlarna. Hur sitter du på den här? Bara hänger. Ja. Så här. Nej, förlåt. Precis så. Jag ska sluta. Fan, ser du fan kortare än mig. Det är jävla bra viktbalans här egentligen. Jag är ju vägen ovanför oss där. Det där kommer bli cardio och man ska köra en diet sen. Det heter Räfflevägen. Det är Räfflevägen. Du säger att du borde bo i Göteborg, Pottus. Du har ju samma humor. Ja, men jag gillar ju sån här Göteborgs skämt sånt. Träna hårt. Nej, nej. Kör tungt. Det är inte träna hårt. Dåligt tips. Det är dåligt tips. Väldigt dåligt tips. Sämsta tipset någon som är gett. Ja, fan. Nej, tungt ska det vara, inte hårt. Fick jag det från. Träna hårt. Men får man vara seriös då, den här är faktiskt väldigt skön. Jag står lite framåtlutad och försöker hålla överarmen stilla. Det blir bra squeeze i bottenläget där. Väldigt squeeze. Men du har också lite räffle. Lite så här smyg. Men det är bara för att ljuset är så bra. Jag har ingen största tips för det jag tänker på är maten som kommer efter träningen. För jag är så jäkla hungrig. Så det är egentligen det enda jag tänker på just nu. Du är hungrig. Jag är hungrig. Nej, men tips får vara seriös. Inte. Alltså man får hitta en vikt som man klarar av att köra rätt utförande på, så det är inte för tungt. Men så tungt man kan köra med rätt utförande och så ligga runt. Du vill inte blåsa av 8-12 reps brukar jag köra. Vad sa du, 8-12? Ja. Ja, jag ligger typ runt 15 alltid. Alltså du ligger så högt? För armar, ja. Mm. Det finns inga rätt eller fel. Det finns det som funkar för dig och som inte funkar. Ja, men så är det mycket. Det är mycket känsla för när jag kör armar och biceps framförallt. Ofta om man kör tungt så kan jag känna att det liksom gör ont i vissa fästen och så. I vissa övningar och då slutar jag eller sänker vikten på den övningen. Jag tror det är ett bra recept för att inte skada sig också. Känner man att det är något som inte är riktigt bra så. Men vi är gamla som är grejen också. alltså tyvärr så tillhör vi inte längre typ de unga talangerna som är på. Nej, så är det. På uppgång liksom. Vi är tvärtom. Det börjar halka nerför nu. Du är med rumpan där. Ja, den är med. Han sänker. Det var lite väl tungt. Bra val. Bra.
Den här var riktigt skön. Men jag inser det, alltså, jag hade behövt tre dubbla vikten. Ja, det här var ju lätt nu. Nej, men alltså jag är ju typ vid halvvägs på stacken. Ja. Fullt kommer inte väga så mycket mer än det här. Men om man kunde lasta på så mycket som jag lastar på hemma. Skulle men, ha en gympin som du har? Ja, fast då frågar jag alltid hur mycket kommer jag hålla. Men jag menar, jag önskar jag kunde haft den här lossningsmekanismen på den vi har hemma som är flit lådigt. Go! Lätt är det! Lätt! Det är ju bara max. Max kommer vara lätt. Max kommer vara lätt. Gött, men då ska vi tillbaka till huset som är bara precis här borta. Kan man se härifrån? Vi ser det inte härifrån, det är nog precis bakom. Ja. Ja, så tillbaka nästan. Till huset, mat. Är du nöjd med träningen? Jag är nöjd, det var ett ganska avslappnat pass, men roligt. Ja. Ändå, alltså, det känns bra i armarna. Ja, pump får man alltid, känns som. Speciellt armar för, känner jag får alltid pump. Men antagligen därför vi har stora armar. Mm. För att det kommer av sig själv väldigt lätt. Så ja, jag har inte, alltså, jag vill inte ha något, jag vill gå och äta. Ja. Så vi kan fortsätta där när vi har kommit fram dit. Jag märker redan hur glad du är att få till dig ditt protein. Är du taggad? Så taggad. Fast mer på maten just nu. Ja. Vad ska vi se på nu? Formel 1 i Italien. Vilken bana är det? Imola? Nej, tror jag. Vad heter den? Ja, Emilia Romagnas Grand Prix heter det. Mm. Du har kollat på huset. Brukar du vara med och kolla, Linda? Sorry. Brukar du vara med och kolla? Alltid, ja. Jag är ju typ mer Formel 1-fan än Pontus. Nej, nu ljuger du.